det börjar sjunka in nu. Nu är det verkligen... Jag ska sjunga på Oscarsgalan. Nej, men alltså, det är så sjukt. Hela Husavik är engagerade och liksom... De har liksom målat gatan röd och det är barnkörer och det är fyrverkerier och polischefen och någons kusin har liksom fixat. Det är så jävla fint att få stå mitt i det här och se det på så nära håll. Alltså jag blir helt rörd, det är så jävla fint. Tänk att jag får göra det här. Alltså jag ska sjunga mitt allra bästa. No shit. It's gonna be so much fun to see the whole crew. Yeah. And the strings and the choir, especially the choir. Yeah. I think I met some of the kids before. Yeah, they were outside. I think they were there for fitting. Oh. Okay. I think they were wearing like the traditional wool sweaters or something. Oh, that's okay. Did you see when that girl hit the other girl? No, they were fighting. It was so much fun. Yeah, she was like, "What's your name?" Oh yeah. I'm like, yeah, Molly. Yeah, she's like, yeah, "I told you." It was like that was like punch. Like, whoa, that would have hurt. So badass. It's so cool that the other performers have the Hollywood sign in the background, and here we have all the fishing boats, yeah, right, and the snowy mountains and the church. It's such a different vibe. Grejen är att jag går och väntar på att nervositeten ska kicka in, för den kommer ju göra det. Men det är som att jag har ett så här lugn före stormen känsla också. Det är någonting med miljön också här som gör att om man tittar på bergen och känner sig jävligt liten och det här, vad fan, vad typ spelar det för roll om man sjunger lite fel? Det är väldigt liksom ödmjukande att vara här. Hur är liksom folket här runt omkring, tycker du? Alltså, de är så gulliga. Alla känner verkligen alla här och alla ställer upp på sitt sätt. Det är så jävla fint. Alltså till och med skolorna dagen efter Oscars i hela Husavik och stänger, eller vad säger, har ledigt. De får ledigt på måndag efter Oscarsgalan. Det är så jävla nice. Det har aldrig Huddinge gjort för mig.